successionen, eller om hur olika arter ersätter varandra. Ofta pratar man om två former av succession. Primär succession, som är när ett helt nytt ekosystem bildas, när det inte finns någon jordmån tidigare. Och sekundär succession, som är det som händer när vi har ett ekosystem som har förstörts på något sätt. Det finns kvar jord, men i princip inget levande. Vi börjar med den primära successionen. Och där har vi då lava, mossor, gräsörter, gombunkar, buskar, lövträd, barrskog och så. Och i grunden vad som händer är att vid en situation där vi inte har någon jordmån kvar. Det här kan till exempel vara efter ett vulkanutbrott eller något liknande. Där vi har ren klippa, grusand men ingenting levande, ingen jord. Då är det så att lavar är bland de mest tåliga av de som kommer först. En lav kan i princip växa på kal klippa bara det finns vatten och lite solljus. Lavarna dör och förmultnas och då blir det till slut tillräckligt mycket jordmån för att mossorna ska kunna dyka upp. Mossorna kräver lite jord men inte alls lika mycket som lavarna. Som vanliga arter, förlåt. Och sen när de dör så bildas ett jordlager upp på klippan. I det här jordlagret kan de första gräset, örter och ormbunkarna växa. Och de i sin tur förmultnar och dör och fortsätter att bygga på ett jordlager. När det finns tillräckligt mycket jord, då kommer buskarna. Och buskarna då är oftast snabbväxande arter som sälg och så vidare. Även hallon är också snabbväxta och dyker upp. De här ersätts i tid efter med snabbväxande lövträd, asp, björk och så vidare. Och till slut, efter ett antal år, så kommer barrträden. De har växt upp mer långsamt än lövträden. Men till slut så kommer de att skugga ut stora delar av den här lövslyn, de här snabbväxande lövträden. Och vi får då en tämligen ren barrskog. I södra Sverige, där kan vi få en så kallad ädellövskog med bok eller ek. Men det får vi inte upp i Norrland. Så primär succession när vi inte har någon rest av ett ekosystem tidigare. Sekundära successionen, den är det som sker med när någonting händer. Vi har en skog och sen händer någonting. En skogsbrand till exempel, som leder till att det mesta levande dör. Vi kan också ha ett kalhygge eller någonting annat mänskopåverkat som gör att det är extremt begränsat med levande arter. Vi har alltså en jord fast utan någon form av växtlighet. Och vad som först händer då är att diverse gräs och örter kommer tillbaka. Och det är olika arter som är tåliga. Ofta är det det som vi tänker på som ogräs som vi ser där. Rallarros och så vidare. De klarar sig bäst. Sen kommer då buskar och småträd. Och de ersätts på ungefär samma sätt som i den primära successionen med barrskog. Och efter det att barrskogen har växt till sig, då har vi en så kallad klimaxskog. I Norrland då är det barrskogen, södra Sverige då är det ädellövskogen. Och den här skogen i sin tur växer och lever och samlar på sig död materia. Och förr eller senare, ja då kommer en skogsbrand eller något sånt igen. Och det hela cirkeln slutar om igen. För att sammanfatta det hela. I successionen så ersätter arter varandra över tid. Det är en naturlig process. Det sker naturligt vartefter de utvecklas. Och ingenting som vi måste göra något åt eller så vidare. Många arter är till och med beroende av den här processen. Till exempel växter eller insekter som bara kan leva efter en skogsbrand. Hela processen påverkas ju givetvis av människans aktiviteter. Dels för att vi ger miljöer där olika arter kan leva lättare. Men även för att vi kanske vill stoppa upp
eller ersätta eller påverka vilka arter som växer var. Och slutligen är det så här att det här ser givetvis olika ut för olika biotoper. Men i grunden gäller en princip att arter ersätter varandra. På kalfjället, där får vi aldrig en skog eller buskvegetation utan bara låga markskikt. I en djungel ser det annorlunda ut, men i grunden är det en succession där. Likaså i södra Sverige.